our game. Revva Kalle fort som fan. Ja, vänta, jag ska bara ta lite skit. Jag har droppat varsin, det ligger varsin Red Bull, pojkar. Mer kan jag inte bjuda på. Jag tycker det bara var skitkul. Kommer toucha, men vad fan är det? Nej, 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 det kommer folk. Det kommer folk, pojkar.